och välkomna till Minecraft! Hallå, så. Här håller du på sönder utredningen. Visste du att du borde sätta en fackla på där? Nej. Sjukt, va? Det lossnar ju. Ja, när man... Oj. Vi ska flytta ner kartan här vid tillfälle och flytta ingången till portalen. Den, ingången. Jag gillar ju att stå nära kartan och titta. Ja, du gör ju det. Du gillar ju närhet. Det säger du alltid när du kramar mig. Ja, precis. Jag gillar närhet, Whippet. Jag gillar närhet, säger jag. Varje kväll innan du ska natta mig så får du en kram. Ja, men exakt. Ja. Jag tycker det börjar kännas lite weird, men... Ja, kan du börja gnälla. Ska du natta nu igen? Varför luktar det alltid äx? Äx! Jag får inte vad du använder. Nej, inte äx i alla fall. Det sitter en skylt här, såg jag. Oj, här, den här ska vi... Vad sa du? Det sitter en skylt här. Har du sett den? Kan ni inte bygga en fin fontän eller liknande här? Grejen är, alltså fontän, det här vattnet rinner ju neråt, inte uppåt. Exakt. Det här är, och jag vet inte om de har sett det, men vi har ju faktiskt en hemlig bas här nere. Ja, just det. Den hade jag glömt. Här måste vi göra något coolt. Ja, det är en hemlig bas. Ja, jo, jo. Men har det alltid varit två stenar här? Två? Nej. Det är ju... Jag menar det. Det här har de satt hit. Ja, det har de. Ja, för den har inte varit någon stenar där. Just det. Vi kanske kan bygga en fontän, fast inte där. Vi kanske kan göra något annat där istället. Den kan vara här. Jag skulle vilja ha ett vattenfall här för övrigt som går ner längs berget och som går ner i en liten grop. Typ. Mm, det skulle vi kunna göra den dagen vi slabbar de där platåerna. Ja, vi ska knalla bort till vaktmästarens nya ställe, tänkte jag. Och kika in. Okej då. Strunta i det där nu. Ja, kan jag bara få sätta ut dörren åtminstone? Ja. Kalajura. Har vi något här? Kalajura. Så. Ja, lite gandri. Och nu är ju vi så förberedda så vi har faktiskt sängar med oss. För att du tar ut på tiden. Ja, lite här tänka så det hinner bli natt innan vi ens går. Ja, det menar så. Ja, men det är en klassiker. Så, vad mysigt det blev där. Den är lika gömd som knappen jämte. Ja, faktiskt. Ja. Ingen som ser den där rackaren. Sen pratar vi om att göra en väg också bort till dem. Det var du som pratade om det. Ja, okej. Okay. Jag pratade om det och du lyssnade inte. Jo. Så var det faktiskt. Då sa du så här. Så jäkla långt är det ju inte att man inte kan bygga en väg. Att man inte orkar, sa jag faktiskt. Men okej. Samma sak. Du lyssnar bara på halva örat du. Samma sak. Så här skulle vägen gå, det vi går. Andemeningen är samma. För jag tror att det är bara helt spikrakt häråt. Här är gamla creeperhål eventuellt. Det är det rätt många sådana här. Vi har ju använt det som ett... Det är ju gamla basen för övrigt. Som vi byggde. Vaktmästarna, säger jag. Ja. Ska vi tar en liten... Det här har... Oj. Vänta, jag vill se hur det ser ut. Oh my fucking god. Ja. Det där trädet har tagit tid. Gud. Undrar hur många saxar det har gått åt. Gud hjälpe mig. Kan vi sova så inte spåna massa creepers där inne? Och andra Gud sidan... Gud hjälpe mig. Men... Så, fort som fasen. De har satt massa, om det är glowstone eller pumpar eller någonting i marken med löv. Över hela skiten där. Alltså? Ja. Jag har bara snabb flyg över. Jag har inte tittat så noga. Oj, vad många sängar det var. Ja, det är väldigt tröttsamt. Okej, ja. Så. Det är jättestort det där trädet. Nej, ett superstort träd. Nej, det var pumper. Upp. Pumpalinen. Alltså den här muren. Det är någon sorts kupol av något slag här. Någon notch. Ja... Här ligger den! Netherrack. Jag gömmer den. Det ser ut som att det ska bli vatten här, för det är is med netherrack under. Vart då? Här. Ja! Eller vänta nu, det är vatten. Det är vatten. Det droppar ju. Det ser ut som is. Ja. Nej. Kan vi komma upp där? Varför är det netherrack? För jag gissar på att de ska ta bort det. Jag tror man kan gå in här eventuellt. Här har vi ju
byggställning. Jag skulle gissa på att de har vatten där för att de ska kunna hoppa ner snabbt, typ. Från trädet, när de är högt upp. De har fixat elitre nu, såg jag. By the way. Jaha. Här kommer man inte ut. Jag törs inte. YOLO. 2,5 Men, nej. Vänta nu. De har en uppgång där. Vad är det? Det är en knapp här! Jag trycker på den. Kolla! Oj, deras hemliga väg! Oj. Här har de ändlot i kyrken där. Oj, oj, oj. Här då? Roger Pontare sitter här! Va? Ja! Fan, gör han här? Vi har alltid sagt att Roger Pontare ska skärpa sig. Ja. Gud vad många sådana där de hade. Du menar blast furnaces? Ja. Jag visste inte att det var någonting här nere. Nej, det är tydligen. Gud, du... det är någonting. Här sover de ihop här. Nej, va? Ja, visst. Var hittar du sovrum? Ja, jag löser det. Ja, där. Himla tråkiga sängar. Ja. Kan inte du... Så. Så, ja. Nu kan vi sova allihopa. Nu kan vi, ja, kan vi sova alla fyra. Ja. Och, åh, kolla vad äckligt. En röd text på den här skylten. Åh, Hogwarts. Det såg jätteotrevligt ut. Åh, jaha. Ska vi... Vänta, jag måste titta vad det står på den här skylten. Jag måste kolla vad som står här borta. En... Unenchant. Jaha. Ja, det stod det. Vad konstigt. Kolla nu. Nej. Oj, fan, hoppar jag över hela hålet. Du hoppar över hela skiten. Ja. Jag försökte göra så här i andra trappen, men jag får inte till det riktigt. Vad flyg då, gubbe? Jag totalt vägrar. Aj, nästan. Skeletonspåner! Vänta, kommer. Mineshaft bakom denna vägg. Aj! Vad sa du? Det är sjukt att de har byggt så mycket. Mer än oss. Nej, det är extremt mycket mindre tid. Oj, jävlar, nu försvann micken. Hallå? Oj, jäklar, vad hände där? Det att micken snurrar runt på stället. Här någonstans är den. Vi har ju gjort massa andra saker som har tagit tid. Om vi bara skulle lägga ner den tiden på byggnad i basen. Ja, det är sant. Det är sant. Ah, här ramlar de ner. De små slime chunk vägg bakom. Oj. Nu stänger vi till det. Ja, gör det. Vad har vi här då? Ingenting. Vart är själva... Spånen lär vara här bakom, för det är vatten där. Där. Oj. Hörde jag. Ja. Ja. Det är sjukt hur mycket de har byggt. Åh, ja. Det är väldigt fint faktiskt. Ja, väldigt, väldigt fint faktiskt. Är det någon mine här nere? Mineshaft bakom den här. Där var också en spåner. En spindelspåner. Här var en mineshaft. Ja, ah, här har de börjat på en fin mine. Varför har inte vi en fin mine? Varför minar vi aldrig? Därför folk tycker det är så tråkigt när vi minar. Så säger de att måste ni mina hela tiden? Ja, it's the name of the game. Jag vet faktiskt inte om folk säger så, men... Nej. Nej, det vet faktiskt inte jag heller. Vill ni se ett avsnitt där vi bara minar, gott folk? Ja. Det, alltså, det går åt ibland. Skriv Minecraft i kommentarsfältet. Kom nu! Ja, jag kollar ju för fanken. Lille tusser. Lille tussi. Här är ju spindelspånar. Ja, det har man köpt här. Ja, såg då. Åh, de hade mycket sand. Oh, jäklar! Ja, det var som att du blev tepad nästan. Ja, jag bara flög väldigt snabbt. Jag satte mig i soffan och chillade lite. Ah, sweet. Åh, har jag något i den här? Japp. Ja, men det är helt fullt här i. Wow. Här, ta lite sån jag här. Jag har en sjukbok ligger där i, ser jag. En sjukbok? Protection 4, sharpness 5, punch 2, piercing 3, Infinity impaling 4, efficiency 3. Ja, den var faktiskt ganska sjuk. Oh. Så dyr så jag får inte lägga den på någonting. men jag undrar vad det där vattnet var till. Kom. Vart tog du vägen? Där nere. Jaha.
Kolla här. Ohoho. Prankad! Prankt, yo! Var den här mattan här hela tiden? Jag har inte lagt ut den i alla fall. Okej. What? Här har de snott ull ifrån oss. Ja, det har de gjort. Nej, det hade de faktiskt. Nej, det var tomt. Jäklar! Det där var rätt mycket. Okej, vi lägger det också. Men om du skulle försvinna med all det här ifrån någon gång, då är det soft i som taget. Okej. Okay. De har fyra drakhuvud, så fyra får, sådana har de hittat i alla fall. Elytras. Ja. Det ligger två elytras här. Ja, de lånar av oss tror jag i de som vi hade i, som vi hittade extra. Här var det. Jag skulle vilja få reda på varför det var vatten där. Jag är nyfiken. Vart då? Det är för att de ska kunna hoppa ner. Nej, det tror jag inte. Jag tänker att eftersom det är netherrack under så gissar jag på att den ska bort. Varför det? Nej, det är ett material som man sätter ut för att det är enkelt att ta bort, så tänker jag. Aha. Nej, nu ramlar jag ner igen. Bye! Vad händer? Bye! Bye, banne mig. Du kan ju inte säga bye på YouTube. Bye! Jaha, bye här. Baja Maja. Hur kan man baja Maja? Jo. Här är en massa kissar. Och de har skeletthästar! Va? What? Ja, det hade de bara. Kommer du ihåg när vi fick massor med skeletthästar? Ja, helt på samma ställe. Ja, det var... Schmack, sa det. Åh, skeletthästar, ja, ashäftigt! Och sen bara hur många som helst sen. Här är det ju... Här är det. Här har vi Glenn Hussein. Vart då? Står och säljer vändingböcker. Här, bakom dig. Right behind you. Här inne står Glenn Hussein. Eller Glenn Hysen heter han. Nej, men det var det jävligaste. Ja. Oj, oops! Snika. Se till ifall du ser den. Ja. Har du någon arrow på dig? Nej. Fan, inte jag heller. Kan människan vara någonstans? Jag borde sticka ner och hämta dig i spindel eller i skelettonspånen. Ja. De är lite mer sneaky än raketerna. Ja. Faktiskt, för de är inte alls sneaky. Gren! Var är du, Gren? Hon sitter i en gren. Ja, jag tror det. Jag tittar upp i trädet bara. Jag skulle gissa på att det är pumpafarmen, vad tror du? Ja. Alltså, vi ser inte hennes namn, då ser nog inte hon vårt heller, så tänker jag. Nej, det är sant. Så jag behöver nog inte snicka. Ah! Oh! Shit, göm dig! Oh nej. Vi sticker med raketerna. Och sen tar vi och kommer tillbaka och skjuter dem i ansiktet. Jag måste bara hitta arrows först. Shh, det är ingen som hör det där. Nej. Då loggar liksom bara pew, pew, direkt. Jag har ingen pilbåge. Jag skulle vilja ha en pilbåge med bara mending och... Eller bara infinity och punch. Eller bara mending och punch. Det här har varit roligt. Ja. Vad är det på den här? Den här är ju rätt stark. Och typ det där. Shit, den här var också superstark. Men du, vi har ju en hel fiskefarm här nere. Det borde ligga hur mycket som helst här. Det har vi faktiskt. Om inte jag tömt här. Så att man inte råkar döda dem det första med. Jag hade bara en pilbåge. Power 4. Power 4. Infinity och Power 4 har jag. Ja, jag hade också en Power 4 och Unbreaking. Power 4 och Unbreaking. Fan, varför är det så mycket Power 4? Här har vi Mandy. Mending och Power 3, den är ganska nice. Ja, den... Vi har inga pilar. Nej, det är också ett problem. What? Har vi fjädrar? Ja, tre stycken. Varför? Ja, jag har en pilbåge med bara mending. Vill du ha den? Vi har ju inga pilar. Okay. Jag tänker göra en drive-by med crossbowen och raketer. Vänta, jag gör också drive-by. Ja. Nu sa du bye igen.
Ja, men det var du som sa det först. Nej. Nu blir det natt och så kommer hon skriva massa säte här. Shit! Då betyder det att vi måste sova. Det har jag lärt mig. Ja, precis. Det är internetspråk. Men jag tänker att jag skiter i det. Men du, har vi ingen skeleton farm? Nej. Vad fan, har vi ingen skeleton farm för? De erbjöd oss att låna deras om vi behövde pilar eller något. Lol, låna. Okej. Ja, hon får inte tillbaka det. Vi har inga pilar. Vi har 3 fjädrar av det. Jag hittade en morotsfarm i ett träd. Ja, det är hos dem. Ja, det var inte hos oss. Nej, det är hos dem är det. Jag ser inte dem. Nej, de kanske är och bygger någonstans. Eller så är de där nere. I basen. De kanske hugger ut någonting någonstans. Ja. Typ som till exempel en häxfarm. Ja, du! På tal om det! Stick dit! Varför det? Jag har fått meddelande. I häxfarmen? Nej. Nej, inte i... Gud vad det loadas in långsamt. Inte i häxfarmen. Men Infinity hade varit nice. Angående Anka. Häxfarmen. Anka. Ja. Så jag... Varför laddas inte världen in? Kom igen här nu då. Det är för att det är 4 pers inne samtidigt. Ja, jo. Det, I feel it. Jag hade en gång en bok så det stod Infinity på. Och nu, men det var så länge sedan. Så länge sedan. Jag kommer. Oh. Jag kan inte flyga. Alltså. Aj! Oh. Det här är sick! Kan inte du sätta på så att vi får se hjärtanen på tab? Jo. Ja, inte just nu, men I can. Alltså, yes. It's insane! Oh my fucking god. Ja. Apropå det, häxfarmen där. De har huggt lite där. Ja, det är färdigt. Varför streamar de inte när de gör det där? Jag tror inte de är så intresserade av det. Nej, du är här, skelett. Ja, det var rätt mycket mobs här. De sa det, men vattnet vet vi inte hur det ska vara, så det får ni fixa själva. Ah, och det är egentligen bara rätt överallt hela skiten. Japp. Det är så mycket hukt här. Mobs. Ja, jo, det är jag med. Nej, gud. Ja, det här är ju någonting som vi får ta tag i snart. Det är en bra... Det här är ju en bra... En bra benfarm. Lite väl primitivt, va? Ja, svarar jag. Ja. Men den är bra. Ja, jag fick meddelande igår tror jag det var. Om att det var så här. Hej! Just det, jag skulle ju dra en drive-by. Undrar om det hörs nere i deras grotta. Vänta, jag kommer med. Om jag skjuter ovanför. Jag såg dem ju aldrig. Oh, en chantad bilbok. Jag kommer. Men vad... Nu vet jag ju inte hur länge de har hållit på och grävt. Men i dagar så gick det väldigt fort. Ja, det gjorde det. Ja. Så. Och nu laggar det till det. Ja. Ja, det gjorde det. Brr. Vi bara se om vi hittar dit igen. Power 2. Det var det. Ut. Ja. Check. Jag drar henne i farten så här bara bam. Här var coolt. Jag hade ju helst bara sett dem, men jag tänker bara skjuta rätt ner här. Gör det, skjut dem. Eller menar skjut för att jag... Tänk om du exploderar någonting nu som du inte borde explodera. Ja, typ dem. Ja. För fan, det är ju en morotsfarm i trä här. Ja. Sicken grej. Know. Vad mycket kor de har. Vad tror du vad händer ifall du dödar en ko? Vad händer om jag skjuter raketer, tror du? Din i kofarmen. Gud vad det var upplyst i trädet också. Lampor överallt. Jag står i trädet. Det stora. Vad tror du finns? Nej, ett annat träd. Vad tror du finns i stora trädet? Ingenting. Nej. I don't think so. Jag ser inte vart mitt. Oj. Ser inte riktigt vart mitten är här. Aj. Jag blir förvirrad här inne. Det är som att gå i en djungel.
Oj, nu det är ju nästan min. Ah, det kommer de! Ah! Vart? Dra! Han dödar dig! Jag gittar! Där är han. Hon menar... Fan, jag träffar inte. Jag träffar hon på foten! Skywars! Oj, nu snöar det här. Oh. Oh, det laggar! Nej, jag har slut på pilar, det därför. Okej. Okay. Det laggar! Oh. Nej! Hjälp! Hjälp! Jag sitter fast! Hjälp! De tar mig! Jag kommer inte härifrån, fan! Fan! Så jag har gittat. Ja, nu... Oj. Nu åker jag hem. Det där vart farligt. Ja, det där vart alldeles för farligt. Men det var trevligt att få kika runt lite där. Jag sprängde en creeper uppe på deras berg. Ja. Det var betydligt mer byggt än vad jag trodde. Eftersom jag aldrig har gått ner. Det trodde du inte. Nej, det trodde jag inte. Nej, ja, vi måste göra mer sånt hemma. Lite hemliga gångar och sånt som de hade där. Aj! Idiot! Runt. Ja, 3,5 hjärta. Ja, nice. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras nästa gång. Hej då! Hej då!